Gamla elverket går ju ganska många år tillbaka. Och för mig så står Gamla elverket för gemenskap. Det som är speciellt med oss är ju att det är 100% nyktert och drogfritt. Här vet jag att jag är trygg. Här vet jag att jag träffar inga påverkade människor. Här kan jag vara mig själv och träffa andra som är sig själva. Tack så jättemycket. Jag är det man kallar för verksamhetsutvecklare på NBV. NBV står för Nykterhetsrörelsens bildningsverksamhet. Studiecirklar, det är ju när man helt enkelt är en grupp människor som säger att vi vill lära oss någonting. Då har man ju oftast ett ämne, om det är musik, man vill utvecklas. Här finns det liksom ett isolerat rum med trummor, bas, gitarr, piano. Känner man så här, ja, men jag skulle vilja lära mig spela trummor, jag skulle vilja vara med i ett band. Liksom. Ja, men då är det bara att höra av sig till NBV. Alltså det som är fantastiskt med det här utrymmet, det är väl att man kan komma här till centrala Falun. Man kan jobba med händerna, med lera, eller man kan göra det med en gitarr. Man kan ha ett aktivt liv och man behöver inte ta sig någon annanstans, utan det finns här i centrala Falun. Jag heter Mats Zettergren och jag är köksansvarig på Gamla elverket. Jag kom hit 2016. Mitt uppdrag, det blev egentligen från början att få liv och rörelse i huset. I och med att jag tycker om att laga mat så följde det sig ganska naturligt att ja, men då startar vi en lunchservering. Varför ska man komma hit och äta lunch? Ja, förutom för att jag förhoppningsvis hoppas att det smakar bra, va? Så gemenskapen, miljön, det är ett väldigt trevligt ställe att vara på. Jag hävdar ju att väldigt mycket beror på att det är en drog- och alkoholfri miljö. Alla är hjärtligt välkomna. Liksom det som är grundidén med hela det här. Jag heter Craig Thomas och min roll här, jag jobbar ideellt här nu. Men jag har varit verksamhetsledare här tidigare. Och det var under tiden jag var verksamhetsledare som jag tyckte att det hade varit kul att ha en öppen scen här. Bluebird är ett namn från en känd café i Nashville. Jag tyckte att det passade bra, Falu Bluebird. Open stage. Det är en fantastisk scen att spela på. Man känner varandra på scenen, man har kontakt med publiken och ljudet är fantastiskt på scenen. Det är luftigt och stort där uppe. Ibland kan jag tycka, varför gör jag det här? Jag tycker det är riktigt och värdefullt. Och jag är väldigt tacksam för det här stället. Och tacksam att jag får träffa folk, att jag får betyda någonting för andra, att andra får betyda någonting för mig. Thank you.